Tjenare, Anna här. Och idag hade jag tänkt prata lite om julen och datorn som jag köpt nu och samt spelen då. Till att börja med julen. Det börjar närma sig jul nu och jag gillar julen. Man känner glädjen runt om sig, särskilt här uppe på min gata då. Där de håller på att julpyntas för fullt. Och granen, vi har liksom klätt granen och allt sånt. Till och med ändå träd utanför. Och det är en god stämning helt enkelt. Och jag har önskat mig en massa saker i julklapp. Och annars har jag massor av pengar över så jag kan köpa det för till exempel en ny mikrofon. Och apropå det så lägger jag upp ett BFBC 2 gameplay samtidigt. För att jag har inte Battlefield 3 nu. Och det är en av de sakerna jag önskar mig i julklapp. Det kommer jag absolut köpa om jag inte får det. Men det är osäkert. Och det finns ingen prioritet med julen som säger att man måste få det man önskar sig. Så ja, god jul. Och i gameplayet så tror jag kör med SD77 AUG samt en MP443 med Marksman R och ett Red Dot Sight, för jag klarar mig utan det, inte utan det. Och spelen, jo, jag sa ju nyss precis att Battlefield 3 skulle jag spela, men även Minecraft. Och jag skulle ha lagt upp Minecraft om inte jag hade kommit på, inte hade kommit på varför det inte funkar att spela in. Och till att börja med, jag kunde inte spela in. Jag hade installerat en beta-driven på mitt GTX 670. Har jag data nu. Och då kunde jag inte spela in Minecraft utan att det kraschade efter sådär 5 till 1 sekunder. Och alltså 5 till 1 sekund, egentligen 1 till 5 då. Men bara så ni inte tror 5 till 1 sekund. Det skulle varit lite exakt, men det är det. Och ja, jag löste det faktiskt i morse. Vilket var, idag är det den 16:e, den 3:e advent. Och jag hoppas att ni kommer bra med igång med det här med att köpa julklappar till varandra. Är ni inte kristna så kan jag säga gott jullov i sådana fall. Så ja, då ses vi väl i nästa video. Och njut av resten av klippet. Hej då. Och bara så att ni vet, detta är inte mitt bästa gameplay. Jag fick 16-8 i den här matchen tror jag. Och direkt i matchen efter fick jag 24-2. Så det var lite surt att jag inte fick med det. Men hej då.